kyrka. Måste pusta. Kolla helt genomsvettig. Åh. Behöver vi ta en öl här. Åh, shit. Fan, vila mig en stund här. Sova. Jag har cyklat nu och haft motvind och vind snett framifrån. Och sen sidvind. Finslipat mitt cykelsegel. Jag har fått lite nya idéer. Man vinner rakt emot sig, då blir det en spoiler. När vinden är snett framifrån så blir det ett krysssegel. Och när vinden är snett, blir det vind, ja, då driver det framåt lite också. Och när det är vind bakifrån så driver det också framåt lite. Och sen ett segel emellan ramen också, som också är självskotande. Min äldste son har lurat ut mig till Fjärsbo. Fjärransbo. Här köpte jag till min exfru i födelsedagspresenten en gång. Jävligt snygg lampa. Enda ljuset som finns här inne. Och så har jag bara en öl kvar. Och så har jag tänt upp i köksspisen har jag gjort. Och man hör att det fladdrar. Jävligt skönt faktiskt. Mitt ute i skogen. Ingen el. Ingen Facebook. Ja. Och frågar jag Johan, min äldste son, om det fanns någon sprit eller någonting här. Och då berättade att det fanns en flaska sprit, Absolut vodka i skafferiet, som de hade preparerat med laxermedel för eventuella inbrottstjuvar. Och det var ju bra att han talade om det, för hade han inte gjort det så hade jag druckit upp den jävla flaskan. Men gudarna är snälla mot mig, så på krokiga vägar fick jag reda på att drick inte den spriten, för den är preparerad med laxermedel. Där hade jag tur. Vad man får vara med om. Om man inte är feg förstås. Är man feg då får man ingenting. Eller om man är så jävla dum så man inte fattar hur dum man är. Då är det också katastrof. Men jag har fått så jävla mycket av livet. Snytingar. Men inga utslagna tänder. Inga krokiga näsor. Inget blod. Bara jobbigt. Och helt underbart. Ja. Skål på er, skitungar. Av alla sorter. I alla länder. Det finns... Att dö är ju inte så jävla roligt. Det finns ju många jobbiga sätt att dö på. Det är inte speciellt kul. Det är inte kul att födas heller, är det inte. Det är riktigt jobbigt. Men det har man ju förträngt. Alltså krypa ur sin mors fitta, det är en riktigt stor prövning för alla utav oss här. I alla tider, i alla länder. Ja,
visst. Och sen lever vi våra, sprattlar vi våra liv, gör vi sprattel, sprattel hit och dit. Och vi tycker det, och vi jobbar med det, det står vi på. Och sen dör vi. Ja, det är lite kulare. Bra att det är så. Vem fan skulle vilja ha evigt liv? Ja, vad tröttsamt. Det är allaredan lite tröttsamt och tjatigt. Hur tröttsamt och tjatigt skulle det inte bli om 2000 år? Och halleluja för födelsen och halleluja för döden. Hör ni? Det small i spisen. Den levande elden. Helt. Vilket bra sällskap. Sprakar och knäpper. Åh. Som balsam för själen. Åh. Åh knäpp. Åh knäpp. Åh knäpp. Åh knäpp. Och granpinnarna som knäpper i spisen.